vad som hände med hans karriär efter det här. Han har nog skjutit sig i foten, skulle jag vilja säga. Tror du? Ja, det tror jag. Jo, det låter lite konstigt. Såg du inte hur han var målad på sina pressbilder? Såg inte klokt ut. Såg verkligen inte klokt ut. Nej. Nej, såg inte. Du är alltid så upptagen. Du har aldrig tid med mig. Antingen sover du, eller sover du på sitter vid datorn, eller vad fan håller du på med? Här står jag och pratar, försöker vara sällskaplig. Du är så, fan vad tråkigt. Du var tvärtom. Tvärtom? Det är väl dummast jag har hört. Nej. Åh. Det var jag som hängde. När kommer han hem? Hänger på mig? Du har väl aldrig hängt på mig? Jo. Det var det dummaste jag har hört. Åh. Alltså, du är ju inte riktigt... Du är inte riktigt riktig. Jag tror faktiskt inte hissen går hela vägen upp på dig. Tror du? Nej. Sitter här. Du har inte ens tittat på mig när jag har pratat med dig. Jo, jag har. Nej, det. Du har inte ens sett på mig. Du har inte sett mig i ögonen ens en gång. Jo. Nej. Ja, nu. Nu försöker du se på mig. Du kollar på den där. Du försöker se på mig nu. Och nu försöker du komma undan. Och städa upp dina skitiga fotspår. Och sopa dem under mattan. Så fungerar det inte för en timme. Så fungerar det inte. Ska man ha en relation så måste man tala med varandra och se varandra i ögonen. Ja, det lät ju intressant. Ja, varför gör du inte det då? Sitter här och tittar på din dator hela dagarna. Ja, och din iPad. Va, du säger mina ord. Och din iPad. Du får inte tala om din iPad och dina spel som du håller på med. Simpsons, vad är det? Ett spel för barn som du sitter och spelar. Du är gammal nu. Du kan spela barnspel. Du ser inte ens på mig. Vad skrattar du? Du ska skratta. Du stirrar. Skrattar du på mig? Åt mig, åt moi. Rätt när jag står här och försöker konversera med dig. Med dig. Då skrattar du åt moi. Den här tyckte de var fin. Förutom att fokus är där. Det ska det inte vara. Ja. Och nu försöker du byta samtalsämne också. Mm. Ja. Men jag går. Jag går. Kanske inte bra. Var är min chiniqua och min chinainai när jag behöver dem? Adjö. Adjö, sa jag. Så, svara mig då. Ja, såklart. Vem skulle jag annars tala med? Vem skulle jag tala med om jag inte talade med dig? Dig själv. Med mig själv. Hon är inte klok, den här människan. Inga, man får inga bra svar. Nej, jag går ner. Det här är en riktigt jobbigt.